Stefan avslutar EM med en vinst. Hur känns det? Det känns ju väldigt bra att vinna. Det var ju inte om 9-10 plats vi hade tänkt spela, men ändå skönt med oss. Jag tyckte någonstans att vi spelade lite mer avslappnat. Nästan lite för avslappnat mellanåt. Vi får ju till riktigt bra skott. Lite noggrannare ändå i försvaret för att säga än i de andra matcherna. Och sen, ja, så det är väl lite det som stämmer liksom någonstans. Men ändå så, om man ska vara lite krass, så släpper vi fortfarande in lite för mycket mål. Men det tycker jag ändå att det håller sig på en bättre nivå i den här matchen än vad det har gjort i tidigare match. Alltså, det är mycket vilja nu på slutet. Hur skulle du sammanfatta EM? Ja, men det är ju en besvikelse såklart. Vi hade hoppats, vår målsättning var att stanna kvar i A-gruppen. Det gick inte vägen den här gången. Så det känns ju lite tungt. Eller väldigt tungt skulle jag säga. Och vi står ju inför generationsskift också liksom, så att ja, det är hem och tufft arbete som gäller egentligen.